Jag befinner mig nu i Rotebro norr om Stockholm och här i bakgrunden ser ni förödelsen efter den handgranatattack som ägde rum i måndags morse vid 03.30-tiden. Det var en kvinna och två barn som låg och sov i lägenheten när en handgranat kastades in och polisen säger att det bara var tur att ingen omkom. Riks har pratat med några boende i området. Våldet trappas ju upp överallt. Alla förorter nu. Jag hörde ju Upplands Väsby, Vallentuna. Så att, ja, det är tråkigt. Det är tråkigt och just om det drabbar någon som är, ja, som inte har med saken att göra, som det sägs då. Det tycker jag är ju väldigt tragiskt. Att det händer i det här området, det är ju helt ofattbart att det kan göras på det viset. Det var tack vare att den här granaten hade studsat på någonting som att de klarade sig i lägenheten. Hur känns det att utvecklingen är på väg åt fel håll? Ja, det är skrämmande. Men ja, vad ska man göra? Ja, det har ju alltid varit ett lugnt område. Jag har ju bott här sedan 87 och inte haft några problem alls med att det har varit några tokigheter. Jag tycker inte att man märker så mycket ändå, va, om man är så här. Om man inte är ute på kvällarna sent och så där, då märker man inte det här.